Jag är inne. Du är inne? Ja, nu är jag inne överallt. Nu har jag mitt rollformulär. Mm. Och jag ser vad vi håller på med. Ja, just det. Jag ska ta en sak till. Den. Nej. Bra. Förra gången då så ville ju Rufus och Burn då, som bor i det här stora tornet, ja, att ni skulle kolla upp kökaren, eller rättare sagt kanske försöka hjälpa kökaren lite. För han hade blivit av med en vagn. Och de ville inte reda ut det här själva. Utan nu tappade jag connection igen. Det gjorde jag med för en stund sedan. Roll 20 verkar vara pickt ikväll. Jag flyttade min karaktär igen. Så när han är bredvid Rufus så är vi på G igen. Ja, okej. Okay. Jag vill bara låta det hänga kvar, får vi se hur det... Ja, det står här och heter det, för det verkar vara lite jobbigt utåt. Mm. Det är många som spelar på jobbet i USA idag. Säkert. Nu släppte det. Ska vi se om Rufus eller Bomo. Ja, då flyttade det till Bomo. Yay! Det var lite känsligt det. De vill inte direkt reda i det själva, så att säga. Rufus och Burn. Och det tog ju vi gärna på oss. Vissa utav oss i alla fall. Ja, vissa utav er. Något av andra var lite mer tveksamma. Jag kommer inte ihåg. Det här var på kvällen, va? Så ni har inte gått och lagt det än, eller hur fasen var det? Nej, det här var på eftermiddag. Alltså förkväll. Det började, ja, väl. Skulle väl mörkna snart. Så ni hade en natt här nu, så egentligen då. Mm. Och ni hade varit och fixat lite käk och lite grejer och... Äppel, ja. Hade ni ordnat? Mm. Jag hade en fisk. Så hade ni någonting annat där som ni ville göra innan ni går längre för kvällen? Gorm var ju för övrigt jävligt övertygad om att det skulle bli ösregn här framåt vatten. Mm. Ni andra är lite mer tveksamma till det. Helt övertygad. Det kommer att ligga under det tätaste grenverket jag bara hittar. Ja. Om inte annat, smyga in i ett tält. Fan, vad natten och krypa upp. Ja, precis. Gosa upp med någon som ligger där redan. Ja. I spoon him. Mm. Or her. Oh, oj, oj, oj. Yes. Så om ni inte har någonting annat i så fall, så blir det kväll då. Ni kan ju i så fall samla ihop lite stenar och så göra upp en lägereld här vid träden. Om ni har lust med det. Mm. Eld är bra. Eld is good. Kan jag så ta en... För övrigt så tycker jag att han är Rufus och han Burn, de var lite opålitliga, de. Ja. Då sätter den. Ah! The fire is alive! Woo! Och du blir en Rufus också. Så, ska vi se om vi kan flytta dem till en annan flik här så länge. Så. Och ta bort dem. Bye. Så tar jag och flyttar upp lite annat folk i trädet här. Så du ligger ju där under. Ja, en trädstam där. Det är väldigt tätt grenverk. Ja. Mycket fint. Perfekt, tror du. Yes. Ja. Till det stora förvåning, Gorm, så verkar det faktiskt vara fint väder resten av kvällen. Ja, jag är väldigt förvånad. Ja. Är det slut med det här? Svart magi som ligger bakom.
Visst är det det, så då? Det måste det vara, så då. Nej! Nej! Jag hade fel! Du hade fel? Ja. Du inser detta? Ja. Ja. Nu har du slösat din 20 för kvällen. Mm. Ja, det var inget moln. Jag hade sett det. Det var odörmolnet ifrån vår finne Ork som var med. Ja. Du stod helt enkelt för nära Harald. Så då var de här flugmolnet som svävade. Precis. Måste vara något sånt. Ja. Nej, det är en väldigt fin kväll, så det blir, och sen börjar folket uppifrån bygget och ströba in, och de sätter sig utanför tälten och man lagar kvällsvad, och de vuxna börjar köra barnen i säng, och så sitter de uppe själva lite på kvällen och äter och pratar lite med varandra, sen så går de också och lägger sig till slut. Några, de tittar lite åt ert håll och sådär, och pratar lite med de här som ni pratade med först. Så att när de verkar få reda på vilka ni är, så lugnar de ner sig lite och sen så. De har bytt på äppel. Ja, precis. Ja. Det är nu deras äppelleverantör. Mycket fint. Ja, och nej, sådär, vet, lagom skön, varm sommarnatt. Trevligt att ligga ute och sova. Helt okej. Okay. Snå in sig i sin filt och sådär. Och lägga huvudet på sin packning. I den fina bedrollen där, det är ju gutt. Mysa in sig. Ja. Så, ja. Nappen går vidare och ni sover rätt så bra. Ni känner inte direkt behovet att ha någon vakt här på natten kanske, eller? Nej. Jag är väl ändå genetiskt programmerad att inte sova allt för mycket, va? Nej, du är all. Så att du har väl 4 timmars vila i alla fall. Sen så du är uppe ganska sent och uppe ganska tidigt, så att säga. Mm. Ja, det blir morgon. Det börjar bli ganska så snabbt på morgonen, blir det rörelse i lägret. Folk går iväg och börjar på sina skift åt vid bygget. Så de passerar förbi er på morgonen. Flesta går ganska så försiktigt, men ja, barn och sådär vaknar tidigt och börjar härja i lägret. Så att några är genast fram och ska smygkika lite på er på morgonen. Så ni har en liten skock med unga så här som tittar fram bakom trädstammen och gömmer sig bakom en buske så här och kikar på er. Ja. Ja, vi käkar väl frukost och sen så drar vi oss väl upp till transportören, speditören eller vad det var. Mm. Ja, just det. Han kör karsnissen, han som har vad det nu är för någonting. Jag trodde jag allting kraschade, Andreas. Jag tror du kraschade nu. Det här var jag som flyttade allting. Han var på nummer 14, va? Det stämmer bra det. Där. Står lite vagnar och sådär utanför. Och det är någon som står och lagar något vagnshjul där. Och någon som håller på att sköta om lite hästar och sådär. Ni passerar ju även den här affären på väg dit. Det är nummer 13. Jag gör en märklig vänstersväng där. Du gör en märklig vänstersväng. Ja, och gå in i affären naturligtvis. Du går in i affären? Mm. Det var ju väldigt ovanligt. Det var mycket. Jag särskilt behöver det. Det är ingen som vet. Ska jag bara flytta din karaktär? Vad gör ni andra? Följer ni med
Herr Gorm, eller? Ja, det är väl lika bra att följa med efter honom och se till att ni inte plockar på sig något eller liknande. Nu förstår jag inte alls vad du menar. Vad inseminerar du? Vi följer med. Jesus. Nej, jag vill inte aktivera någon jävla textmarkör. Vad är det här? Textmarkör? Ja, det kom upp en sån konstig ruta på... Jag tappade nämligen en grej på tangentbordet. Ska du upp en ruta? Vill du aktivera en textmarkör? Nej. Nej, ja, okej. Sådär. Ah. Vad en konstig affär. Är det hyllor det här, menar du? Det är hyllor. Ah. Då det ser ut som skolbänkar först. Ja, det, bara... det du ser där, det är ju en liten... om man säger en bänk med, ska jag bara se här så att jag är på rätt obviously tokens. Se om det funkar nu. Ja, det du ser där, det är en liten skrivbord om man säger. En kanal. De antagligen skriver och för bokföring och så där vidare och tar betalt och så vidare. Mm. Och det kom ut en kar här. Du ser att jag tog rätt kar också. Gjorde jag det? Nej, det gjorde jag. Det är helt fel. Det står en kar där. Ser stor och tuff ut säkert. Ja, han är, ja, det gör han. Han har rustning på sig och stirrar på dig. Mm. Han ser lite så där trött, uttråkad ut. Ja, men helt klart en form av vakt, manor. Ja. Nej. Mm. Helt rätt. Precis som det brukar vara i handelsbolag. Och kanske här ute vid gränslandet. Håll utkik efter klåfingriga häflingar och liknande. Exakt. Går med en annan här ut här nu när han hör att det är lite folk i affären. Mm. God dag, säger han. Ja, god dag, säger han. Jag stövlar ju fram naturligtvis. Vad får du lov att vara? Jag tänkte jag skulle behöva lite typ vägmat, alltså proviant helt enkelt för resan. Proviant, ja, självklart. Ska vi se vad vi har. Och så bläddrar han i sin inventarielista. Mycket bra. Ja, visst, sen. Inga problem. Det har vi här. Ja, de har det här vi precis när du kom in. Det är lite tunne här nere som du ser. Mm. Sådana saker. Lite bara färdproviant alltså. Ja, precis. Enkel typ hårt bröd och kanske något torkat kött eller någonting sådant. Det är bara billigt. Ja, billigt. Dagsranson alltså. Ja, precis. Vänta, ska vi se. Jag ska kolla upp priserna här. Och 50. Och 50, ja. Precis. Mm. Ja. Kostar 8 silver här. Per ranson. Det var dyrt. Ja, så. Tillgång efterfrågan. Hörru du, Anders, nu får du pruta. Ja. Jag? Ja, precis, det är du som kan. Han tittar lite, han höjer på ena ögonbrynet och tittar på det, så tittar han på Anders och sen, ja. Det var en ovanlig prutningstaktik. Ja, alltså det... jag måste ju förstås vara försäkrade om proviantens kvalitet och liknande. Menar du att vi alltså skulle sälja dålig proviant? Så inte alls. Men du vet, det finns ju olika standarder på proviant. Vissa är näringsrika, medan andra kanske... Jag kan försäkra mig att det här är precis allt vad en växande äventyrare behöver per dag.
växande, men växande på vilket sätt? Växande utåt, växande på höjden, växande spirituellt, mentalt, bla bla bla. Växande i färdriktning kanske. Färdriktning, ja. Jag får ner XP. Ge de här XP, det vill jag veta. Ja, det kom ut en annan herre här också. Han sätter sig vid skrivbordet här och sneglar på er. Och man märker lite så intresserad av vad som pågår egentligen. Är det köpslagning förresten? Är det communication? Är det mind också? Eller? Ja, communication plus mind bonus skulle jag vilja säga. Därför jag sa att du skulle göra det. Jag går runt och tittar på varorna med händerna på ryggen och mumlar för mig själv. Mumml, mumml. Och jag har börjat svamla iväg på allmänna esoteriska kategoriseringar av olika proviant, nutritionsvärden och liknande. Så. Medan du gör det så, så vänder han sig till Baumor och tittar på dig och säger, är han alltid sån här? Svårt att säga, vi har inte känt han speciellt länge. Nej. Jag förutspår en kort bekantskap, säger han. Och om man beräknar på det eteriala planet också, så måste man även ta i beaktning det kosmiska kraften. Ja, ja, jo, men vad skulle du vilja betala då? Ja, 17 slog jag i, ja, vad säger som kanske en mängd. Från dag till 5. Halva pris! Nej. Hör ni en liten haflingröst långt på? Ja. Ja, 5 låter väl alldeles ribbligt, säger han och tittar på dig och hoppas att du snart ska sluta prata. Ja, men det passar nog alldeles utmärkt till just denna planetära inriktning som befinner sig just nu. Ja, hur mycket? Många ska ni ha? Ja, då tar jag för 2 guld. Hoppla. Ja visst, absolut. Sen. Det är ju alldeles utmärkt. Det är 4 dagar då, eller vad? Eller vad ja. Såg vi? 5 ja, silver såg vi. Ja. Då är ju snart urfattig. Då får jag skriva. Ja. Jag tar också för 2 guld då. Också. Mm. Hur vill ni... Han går fram och plockar fram det här och stoppar ner i några enkla... Jag tar min i ryggsäcken. Ja, ja visst, visst. Han räcker över dem och tar betalt och tackar så mycket. Något annat kanske? Eller förresten, vänta nu. Betyder det att han kommer att prata mer då? Säger han till dig, Bamo. Nej, nej. Jag har inga fler behov av detta etablissemang. Tack. Det var någon mat vi behövde just för dagen. Det låter alltså ut, men välkommen tillbaka. Vad har du annat för... Har du vapen och pilar? Ja, ja, absolut. Om du tittar här lite längre bort så har vi det. Alltså, det här finns egentligen vad som helst. Där finns det kläder, ryggsäckar, säckar och sådana saker. Stövlar, handskar, bälten. Lite olika sådana här verktyg som hammar och skäror och hyvlar och spik och såga. Lite så här vardagliga saker som sånt du förbrukar, lite lampor, ollampor, olja, allting utav de bitarna. Mat och naturligtvis, alltså dagsransoner. Det finns liksom ingen färsk, det köper man ju direkt ifrån bönderna eller från någon annan i så fall. Men det här är ju det här torkat kött och bröd och sådana saker. Inlagd sill eller någonting i den stilen, någon fisk eller något sånt där. Något sånt här enklare regnskydd. Spänna upp, inte tältmässigt utan bara tak över huvudet typ. Ja, visst. Det har han. Typ ett vindskydd skulle du kunna få köpa. Vad kan det kosta tror ni? Ja, en canvas. Ja, 2 silver. Ja, tar vi det.
Det var billigt, det måste jag också ha in. Men du får bara 1,5. Han tittar på dig. Jaså? Var så god att slå en. Aj, aj, aj. Ska jag behöva slå med? Ja, du får en bonus på 1. Oj! 1+1. Nu rollar vi. Oj. Nej! jag kan säga att ganska så nära att han hade, nja, säger han. Nja. Men jag är ju så liten. Det var rätt svårt att få tag i de här, säger han. Så att, ja, 2 är nog en rimligt pris. Okej då. Då tar jag det med, för då slipper jag bli blöt. Änglar ju som fan hela tiden. Va? Det är ju strålande vänner de senaste dagarna. Ja, men det, jag har sett molnen, vet du, det är på gång där. Så. Ja. Ja, något annat sen. Presenningsljud då. Ja, precis. Det är ju som en olje. Ja, precis. Alltså. Jag tänkte, vad anteckningar och sånt där? På ditt rollformulär. Vad du vill. På mitt rollformulär. Standard equipment finns det en ruta. Där kan man skriva in hur mycket som helst. Det gör jag jämt. Standard equipment. Nu börjar jag bli fattig, så nu får vi snart tjäna pengar, grabbar. Jag kan inte redigera mitt rollformulär. Va? Det ska du kunna. Det kan jag. Icke klickbart. Jag har det öppet här, men... Dubbelklicka på den utan du vill skriva i. Jag försökte ändra mina guld, men det var svårt det med. Kan jag skriva 40? Nej, det hände ingenting, jag vet. Får vi kolla upp det här lilla... Shared, du ska ha det. Share. Delas med dig. Man loggar du in med ett Gmail-konto, eller? Jag hade den som genväg där. Så att... Nej, för att jag kollar på om emilsonr@yahoo.se har fått redigera i alla fall på den. Ja, jag har ju fyllt i det innan. Så att... Men det var ju innan den hamnade i den här mappen. Ja, för att du ska ha. Jag kan... Har någon annan? Nej, skicka om den. Vi provar så här. Ska jag stänga ner den och öppna om den eller? Nej, jag ska bara meddela personen och skicka. Så. Vi provar igen. Jag är ju inloggad, för det står ju mitt namn där över. Ja, jag har skickat om behörigheten igen, så får vi se. Mm. Ja, jag rullar ihop presenningen och sätter fast den på ryggsäcken. Det är så fint. Och sen tackar jag för mig. Jaha. Sen stövlar jag ut. Välkommen tillbaka. Så. Mm. Risken finns, så. Jag. Ska vi se om vi kan redigera då. Ja, mycket där då. Ja. Det gick inte ihåg, eller? Nej, jag kommer inte åt den. Okej, skriv upp det lite vid sidan om, så ska jag, så kan vi kolla på det efteråt, så får vi se ordning på det. Mm. Yes! Som sagt, det är lite liv här utanför. Står några har lagat jul och nu har de ju sen de har kört iväg med en vagn, verkar det som. Den som var framplockad och någon som spände för hästarna där. Det står en äldre man där ute, ja, någonstans mellan 30-40 någonstans, och han står och lagar det här hjulet. Jag ställer mig jämte han och tittar. Mm. Det står en liten grabb där också. Och en liten flicka. Hon kanske är 10-12 år gamla. Ja, jag löste nu, Andres. Ja, okej.
Han tittar upp på dig. Så här, ja, ja. Kan jag hjälpa dig med något? Hej. Har fling. Ja. Är det du som är ägare för detta? Ett av svanget? Ja, det stämmer bra. Så. Vill du ha någonting fraktat någonstans? Eller? Nej, nu var det väl frågan om kanske att du behövde lite hjälp. Jaha. Ja, ja, säger han. Och sen så lägger han undan hammaren och grejerna där. Och sen så, jo, självklart han tar av händerna. Det kan hända, säger han. Ja, vi har ju pratat med... Nu är jag ju så jävla dålig på namn. Rufus och Burn. Ja, precis. Burn, Rufus Burn. Har vi pratat lite med och diskuterat lite det problem du har. Och vi undrar då om det är någonting som kanske vi kunde hjälpa er med. Ja, alltså, absolut. Vi kan gå in här, säger han. Och sen så visar han in dig i huset då. Mm. Och där är några fler barn på golvet där. Och hans, och ni tror, misstänker jag, hans fru står där och rör i någon gryta och snyter unga. Om ett annat. Han visar ett fram till köksbordet och ber att sätta ner. Det finns en kökssoffa där och han sätter sig ner på en stol. Jo, det stämmer bra. Så Burn och Rufus har skickat dig alltså. Precis. Det stämmer alltså utmärkt. De nämnde någonting om någon vagn som hade försvunnit, säger jag medan jag klamrar mig upp i köksstoffen. Ja, jo, det stämmer. Så här. Jag har en... Senaste tiden så har jag fraktat lite saker fram och tillbaka ifrån en plats som försvinner i mitt minne. Det är Penwick som ligger norröver. Och då har jag passat på att frakta med en del annan gods. Som har behövts och folk har begärt på att få hemskickat som man inte kunnat köpa hos Rannos och Grammag. Ja, alltså handelsposten här. Jag såg att ni kom därifrån precis. Mm. Även om deras priser kanske är kan jag få en lite bättre pris för vissa detaljer. Och jag har haft en vagn som har gått där. Ja, någon gång i månaden, ibland faktiskt fler gånger, nästan varannan vecka fram och tillbaka. Och fler har varit intresserade av det där. Och, ja, för någon vecka sen så... kom den inte tillbaka. Och ja, jag misstänker att det helt enkelt den har råkat ut för någonting. För att jag skickade genast ut mina kökar upp till Penwick och kolla upp var den hade tagit vägen. Men då berättade de att den hade varit i Penwick och sen hade den lämnat. Precis som det var sagt, och inget konstigt med det. Men den hade inte kommit fram. Och längs med vägen han träffade och pratade där. De visste inte, hade inte sett till den. Så någonstans på vägen tror jag den hade, ja, jag tror det hade blivit anfallen helt enkelt. Mer precis än så kan du inte vara. Alltså. Ja, jag tror inte det. Alltså inte mer än kanske en eller två dagar härifrån. För att några personer längs med vägen hade ju sett vagnen då i alla fall. Minst när jag lämnar Penwick och färdas mot Homlet.
En eller två dagar till häst och vagn eller en dag till två dagar till fots? En, två dagar till häst och vagn. Och det tar hur många dagar? Väldigt bra fråga, men ett antal dagar. Okej. Så att den skulle vara anfallen exempelvis av kringstövande monster och liknande, det är kanske främsta misstanken? Ja, det skulle man kunna tänka sig, men det är ändå ganska sådär ganska ovanligt med det här sen, så stryker han så och kliar sig så rufsiga svarta skägg han. Det har inte varit så vanligt de senaste åren alls, så att därför jag har ju inte kört mina vagnsturer med vakter alls på väldigt länge, och det är en väldigt lugn och säker väg överhuvudtaget. Ganska så väl trafikerad också. Så då vore det ganska misstänksamt att just eran vagn skulle gå försvunnen och ingen annan? Precis, alltså om det hade varit banditer eller monsters eller någonting i den stilen som hade varit på den här vägen, så borde fler ha varit drabbade. Men till exempel Ranos och Grammag, de har också försändelser som kom uppifrån Penwick, och de har inte råkat ut för någonting. Deras transporter, den kommer som det brukar göra. Vem var det som körde den här vagnen som du blev av med då? Inte så, men den personen också försvunnen, eller de personerna också borta? Ja, det är ju. Han heter Otto. Lätt beskrivning på honom. Ser ni Carl, min ålder ungefär. Grånande hår. Ljushårig. Ganska så alldaglig Carl egentligen. Sa inte så mycket, pratade inte så mycket. Men allt genom han blev noggrann, och han har kört för mig ett par år faktiskt. Och han det var inga problem med honom, så det är också lite konstigt. Han kunde reda sig också om det skulle vara så. En och annan sådär bandit längs med vägen, det har han väl klarat av en gång i tiden, det tror jag. Han har lång erfarenhet att köra vagn så här på landsbygden. Så ni kanske misstänker någon mer komplex form av intrig bakom det hela? Ja, alltså, som ni förstår, så eftersom jag har tagit hit varor och kunnat sälja dem billigare än vad Ranos och Grammag har gjort, så ja, det är ju rätt lätt till hans att tänka sig att det skulle vara dem. Jag konkurrerar ju med dem. Och ja, för huvud taget så tycker jag inte om de där typerna. Jag har aldrig gjort heller för den delen. Nu vet jag inte riktigt vad jag skulle säga. Men du? Ja. Har du någon förteckning på sådana varor som... Hade han några varor med sig tillbaks? Som typ kan vara sådana varor som de andra nissarna där borta inte har? Ja, alltså det är ju kanske så att de har grejerna. Men till exempel ötter och så här. Lite mer sällsynt ötter. Ja. Säljer de ganska så dyrt. Och det vill ju till exempel vår druid, Jaro. Han är ju intresserad av sånt. Så att då har jag tagit fram hem lite saker som är till lite bättre pris helt enkelt. Och sen så lite sån här styckvaror, lite bättre hammar och lite sådana saker till de som till vardagligt folk så att säga. Ja, även själva lådorna eller vad man nu ska säga, tunnor som det levererades i till dig, var de märkta på något speciellt sätt?
Ja. Nej, men det står ju i så fall mitt namn, Fredrik och Homlet i så fall. Ja. Okej. Okay. På vagnen också? Ja, absolut. Vagnen och hästarna och lådorna är ju märkta. Så att det han borde haft med sig, det var faktiskt lite tyger och örter. Och ja, sen så hade ju Otto hade ju lite fria händer där, så att han kunde ju ta sånt han kom över. Han hade en kassa med sig och det hade funkat bra innan, så att han har liksom köpt lite sådär som han tyckte var bra, helt enkelt. Behövligt. Ja, precis. Som han visste att vi kunde sälja. Han har lite känsla för det där, så att Ja, nej, men det låter ju bra. Eller inte bra, menar jag, naturligtvis. Nej, precis. precis. Det här får vi nog nästan undersöka. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Jag kan ju naturligtvis, om ni vill göra det, så jag kan ju fixa fram lite saker till alltså från Penwick och kanske till och med så långt ifrån som Webb & Bonk, om jag bara får lite tid på mig till bra priser, naturligtvis. Jaha. Ja. Det låter bra. Och jag rycker ju då naturligtvis var han talför i armen. Precis. Aj. Har du någon avgående vagn åt det hållet som vi skulle kunna få lift med, så att vi... Nej, sa han, det har jag egentligen inte. Jag hade en nu som gick iväg och den ska gå tillbaka här genom kullarna eller neråt rättare sagt till Gallows Corner söderut. Och sen så har jag en vagn här som ska gå upp till Nulb i närheten av Gnarly Forest norrut. Så det är ingen till Penwick faktiskt. Va? Vad gör ni? Jag har inte ens fått en pris här nu. Jag har inte fått några pasta värden än nu. Hur kan det få handla? Han sa bara vi kunde kanske få det förmånligt. Ja, precis. Ja, jag tror inte du kan få det mycket förmånligt. Eller va? Precis skulle kunna tänka oss då att ta oss an det här. Ja, det låter alldeles utmärkt sen. Ja, så rycker jag färdig armen igen. Han ursäkta mig. I benet. Vi har nog inte upp i armen. Touch me! Nu kan jag slå varsin... kan det vara? Varsin play? Vad är den då? Där. Nu ska jag bara ta fram en sak. Vad gör ni? Plö! Slå varsin subterfuge plus mind bonus. Subt plus mind. Okej. Oj! Oj! Det var ju bra för mig. Inte det var för mig. Men... 11 där, ja. Oj då! Natural one. Du, det gick inte så bra. Nej! Du, no shit, Sherlock. Ja, det du... Nej, du låter så att ni upptäcker ju att han ser ju vad som ni håller på. Liksom, han tittar väldigt konstigt på er. Så liksom, vad håller de på med egentligen? Varför sitter han haflingen och liksom... och tafsa på gnomen här. Devolvera till en slapfight så småningom. Ja, precis. Kan bli det.
Mår ni bra, undrar han. Okej, okej. Ja, ni nämnde förmånliga priser på i varor som fraktas. Exakt hur förmånligare blir det i vanliga fall? Ja, sen det, jag kan nog få till det så kanske en 80% av priset kanske eller någonting i den stilen normalt sett. Jaha. Ja, det är klart. Så måste man räkna med skatter och avgifter och licenser. Sånt bryr vi oss inte om här ute på landsbygden, förstår du. Men det ska göras ordentligt, förstår du. Vi kan inte bara gå hur som helst med såna här saker. Och vissa saker behöver man särskilda tillstånd för. Och glöm inte momsskatten och skattmomsen. Och ytterligare 12,5% på det och... Ja, den rent skära belöningen också, naturligtvis. Barnen har slutat leka, kvinnan har slutat röra i grytan och då ser alla sitt så här, titta på er. Pappa, vad säger han? Varför pratar farbror så konstigt? Och om man dividerar med hypotenusen av den slutsatsen så kan man komma fram till att... Mamma, jag får ont i huvudet. Vi kommer fram till att det är nog dags att gå nu. Det blir faktiskt 80%. Okej, så jag slår inte allt det där jag sa. Du får en viss känsla av att de har inte riktigt lyssnat heller från början. Så att... Jag täckte aldrig deras bord med kolklotter också av beräkningar. Så. Kökarens fru går fram och skrubbar bordet. Titta konstigt på dig. Vi kanske ska gå ut och fortsätta ute, säger han. Jag tror ändå att vi har fått reda på det vi behöver veta egentligen. Vi kan ju be oss norrut läggs med vägen, men början och se om vi kan hitta några spår av den försvunna vagnen. Är det så att du ska skicka en vagn till åt det hållet snart? Ja, det blir nog inte för någon på dag i så fall. Han tittar på... har ni inga hästar, menar ni, eller någonting? Hästar, det är för annat folk. Jag funderade för om man åker i vagnen. Är det en täckt vagn, typ prärievagn där? Ja, det är det ju. Normalt sett så är den ju inte täckt, men den kan ju täckas då med typ under presenning. Ja. För då kunde man ju ha åka med dolt. Ja, jo. Och om det är någon som kommer och är elak och dum så kan man bara säga, haha! Ja, du tänker så, säger han. Precis. Ja, det låter ju sen kan det väl sprida sig ett litet rykte i stan att du ska hämta riktigt mycket och värdefulla saker den här rundan. Så han får en liten sån här fjärran blick och stryker sig skägget. Ja, sen det var ju himla smart tänkt. Men det låter ju bra. Är det dina grannar så lär de ju försöka igen, va? Ja, jag skulle ju kunna styra om den här vagnen till Nullby för sig och ta den redan imorgon kanske upp till Penwick. Ja. Så kan jag låta... vänta lite, säger han. Vi går hit bort. Och sen så vinkar han till det och så ber han så ser det att hans... hans barn är lite en bit bort där. Hur många unga hade han egentligen? Han är jävla hans unga här. Jag petar på honom och säger, är det dina barn allihop? Ja, säger han. Det är mina barn allihop. Det är vår jävla inte dog. Ja, det är lillgrabben där och lillfickan där inne. Det är Leon och Joni. Och här borta har du Kell. Det är han som...
leker med den där ekorren där borta. Han verkar fångat. Och sen har vi Karl där. Han är han som har fastnat i vagnshjulet. Han försöker laga det. Lycka till Karl! Gå bra det där! Och Basilia som är här borta hos och sitter och petar sig näsan. Ja, och drömmer här borta under trädet. Det är äldsta flickan där. Så här. Vi ska gå och titta lite så här. Och sen så går han bort och ställer sig så här, i närheten utav Basilia. Så bara säger nej men så du, det ska nog alldeles utmärkt. Ja, de här pratade vi här nu, en beställning på massa vad var det ni ville ha egentligen? Svärd och pilbågar och pilar och extremt fin kvalitet va, var det också? Ja, men det låter ju alldeles utmärkt. Och sen var det den här listan på potions. Potions och örter, ja. Just det. Och så lite fina tyger där, ja. Och lite andra grejer. Ja, men det ser du. Ja, det blir ju himla stor sändning. Och det vill ni ska redan gå här imorgon upp till Penwick och hämta, ja. Så fort som möjligt, ja. Ni ser att den här tjejen, hon sitter liksom och lyssnar på vad hon gör. Och sen när hon känner att hon hör tillräckligt så pinnar hon iväg. Så när hon har gått tillräckligt länge så, ja, säger han. Sådär ja, nu vet snart hela byn det. skvallepressen! ja, precis. Ja. Vad bra. Men då, imorgon bitti då, åker vi eller? Ja, vi tar imorgon mitt på dagen blir lagom. Så hinner ni en lite bit och sen så har ni hinner ni halvvägs som man säger, en halvvägs halvsträcka imorgon. Ja, just det. Sen så har ni ju en hel dag sen därefter. Då får vi lite tid på att rykt ska sprida sig och kanske rätt personer får reda på det. Precis. Ja. Och så hoppar vi på en bit utanför stan här. Ja, visst. Det är alldeles utmärkt. Han beskriver en bra plats om ni tar vägen norrut. Så en bra bit utanför Homlet så finns det ett antal stenar, en stenformation, inte en glänta. Där kan ni, där ska han säga till sin körkar och stanna då. Ja. Och det blir nog Con som kommer att köra. Det är min äldste och mest pålitliga körkar. Så. Ja. Det låter bra. Och vi är ju ett lite dignare gäng så att säga. Så att 6 personer är vi va? Eller? Ja. Mm. Okay. Det får plats i kärran. Ja, det kan vi ordna. Alltså, ja. Jag täcker ju den och så. Jag kan ju köra den tom ut härifrån. Sen så ja. Kan vi ju se till att jag sätter på det riktiga kapellet på den. Så då blir den ju lite... riktigt så här, sen behöver man ju inte ligga ner i vagnen så utan nej men då hoppar vi på utanpå där så. Ja, det är ju stor höjd, det är perfekt. Så kan vi se om vi händer något. Ja, precis. Ja, men vad bra. Då mitt på dagen, midsolen. Ja. Ja, ungefär så ska vi befinna oss där vid de stenarna då, man, ja. Ungefär. Ja, det tar en liten stund för att köra ut där, men han kommer ju så småningom. Så det... Jajamän. Oh, det blir alldeles utmärkt. Ja. It's a plan. Ja, och jag gör så att jag plockar med dagsransoner till er i vagnen. Tack och bocka. Mycket bra. Excellent. Då har vi en dejt. Ja, perfekt. Ja. Har ni något annat som ni... Han tackar ju sig. Han tar ju hand och så här. Väldigt, väldigt glad. Och sen säger vänta Karl, jag kommer och hjälper dig. Jävlar, har du satt fast dig. Ja, nu sitter han jävla med hela huvudet. Du. Ja, han vet att jag fick in det. Men... ja. Vi går väl till värdshuset, eller? Fick vi tillträde där? Eller var det efter vi hade rätt ut det här? Efter var väl... en bättre tillfälle så att säga. Okej. Okay. Ja, just det var någon som var... De är inte så glada på oss. Nej. Eller
på vissa i ert sällskap. Ja. Ja, då får precis. Vi väl. Är det någon som behöver något eller? Nej, inte precis just nu. Nej. Men vi kommer dit så stannar jag i er. På bron. Kolla så att ingen är i närheten. Och sen säger jag det att på bron. Ja. Deras lagerhus skulle vi undersöka också. Om det finns varor där inne som det står hans namn på. Jag tror inte att de skulle behålla så de paketeringarna där det faktiskt står hans namn, så det skulle vara svårt att identifiera. Man vet alla, vet du. Det är precis på hur självsäkra de känner sig. Jag tror inte att Harald skulle vara så dum i för sig, men... man vet inte som du säger. Men vadå, ska du ta dig och kika in där, eller? Du som är experten på liknande... Jo, det borde väl finnas någon jävla glugg jag kan åla in igenom, kanske? Ja, åla är du extraordinär på. Ja, alltså det ni såg i den byggnaden som vi är inne i, så var det ju egentligen en enda lång byggnad. Det är ju handelsboden. Ja, precis. Jag tänkte på den andra men där. Men ni gick förbi det andra där, så, som ligger liksom norrut vid inhägnaden. Det ser ut som ett stall, så det gjorde. Ja. Och så stod det lite packlåa och skit ute på gården där. Ja. I det där inne skulle jag vilja titta lite sen. Men frågan är om vi ska göra det nu eller när vi kommer tillbaks, om det händer någonting på vägen, eller om det händer någonting på vägen och vi råkar ta dem, om vi klarar av det och vi tar någon som säger att det är dem, så har vi ju bevis i alla fall. Men händer det ingenting på vägen, så att säga, då kanske man skulle ta en titta in. Efteråt, om det inte händer någonting. Ja, precis. Det är ju dumt att chansa på ett slag till. Vad menar du nu? Ja, jag vet inte. Så, nej, men jag bara menar men innan vi ger oss iväg, så att säga. Nej, det är synd att ställa till ännu mer här. Vi kan se om vi kan ruta och få husrum igen i alla fall. Man vet ju aldrig. Nej. Absolut. Ja, nej, men då traskar vi väl förbi tillbaka igen. Ja. Gå och plocka lite äpple på. Ja, jag håller till vänster längs vattnet bort. Jaha, du går längs med vattnet där uppe. Ja, jag går längs med vattnet upp där och bort och till äppellunden. Ja, visst. Tänkte bara se om det var något annat som kanske var. Det är ju bara en gård där som ni går förbi. Tolvan. Ja, precis. Ja. Älvan där, det är en liten stuga bara. Så det. Ni ser det hänger lite skylt utanför där. Det är som en nål och en tråd. Någon som kan sy det. Och sen ska vi se vad... Ja just det var ju den här stora... Vad ni verkar vara någon typ av... stadshus eller någonting i den stilen ser ut som. Det här nummer 27 där. Så vi ska bara se vad 9 och 10 har ni kanske gått förbi på vägen upp där. Jag tänkte bara se så visste exakt vad det var, så ni har lite mer koll på vad som finns. Nio var just det var något nybyggt hus där. Och misstänker att det fyrkantiga huset vid 10 där, det var nog en väveska bor nog där inne, för det hängde en skylt ute med ull och som ett garnnystan då. Så det var?
Och åttan där är ju smeden. Mm, mm. Yes, men ni fortsätter iväg. Ja, gå upp längs vattnet där. Mm. Andalus, du kan ju fånga en fisk till. Kan jag göra. Jag plockar lite äppel till. Så många äppel jag kan bära. Ja. Jag plockar ner ryggsäcken och donar har man lite. Ja, visst. Det går bra. Mm. Det är lite sankt och eländigt där, men ska ni fiska någonting mer idag? Jag har ingenting att fiska med. Det var ju andra och han gjorde ju något sånt där fulknep. Körde till hade han för sig. Jag vet inte riktigt vad han gjorde, men ett riktigt fulknep var det. Lite intresserad är vad jag ändå. Så jag står och tittar på honom om han försöker. Aha, okej. Okay. Ska vi se. Var det, Magehand heter det. Mm. Men ja, försöker mig på det igen. Försöker få upp fisk. Du kan ju bara se att det slår en T20 och se hur om det har ligger någon står någon fisk i vassen där som du kan. Ja, det står en inte så jättestor, men ja, den skulle kunna någon abborre där. Fliff. Yay! Cast my spell. Ja. On the water. Cast the magic missile på fiskjäveln. Ja. Fiskfärs. Yes. Plocka upp små bitarna i floden. Och den tillagar ju. Ja. Ja, du har nu fiskat. Jädra bra knep det, säger jag till honom och tittar på honom. Det är inte roligt. Ja, det är bara en mindre fördel med att vara lite mer magiskt begåvad. Mm. Begåvad, ja. Jag plockar äppel. Ja. Bliv vid din läst. Jag med, ta en äppel. Ja. Sen vandrar vi väl tillbaka till nummer 32. Nummer 32, tillägget. Mm. Vi kan flytta dit så. Och vila oss lite. Mm. Jag går ju förbi Goffrey och Hildur där igen. Och sen så får de lite äppel. Ja, du går förbi där uppe, ja. Ja, visst. Nej, men. Mm. Ja, vi kommer ju därifrån. Mm. Ja, det var deras barn hemma nu så här tidigt. De andra de föräldrarna har gått iväg och jobbat. Så att, Jag säger det. Mamma och pappa har jobbat. Ja. Det är bra. Det är bra, säger jag då. Men här får du lite äppel. Oh, tack, säger han. Tack så mycket. Kan vi ta oss en till kvällsmaten? Det är ju alltid smaskens. Ja, här de tackar så mycket. Mm. Sen så... Frågan är hur mycket äppel jag får. Det är snart flera dagsransoner. Ja, speciellt för mig. Jag lägger dem in. Ja. Ja, nej. Jag äter äppel. Mm. Ja, det är ju sådana här friska... Ja, lite halvsyrliga, fin. Ja, vildäpplen så. Det är de här lite mindre. De är goda. Mm. Ja, nej. Det, ni kommer tillbaka. Era kamrater sitter där. Och gör absolut ingenting. De är helt apatiska. Ja, är det här ni är, säger vi när vi dyker upp. Ja, säger de. Vi har tappat all vilja att göra saker. De håller mustascher på Harald. Ja, precis. Och mascara. Mm. Läppstift. Ja. Nej, men bjuder på äppel till dem här då. Ja, de äter. Matar de lite. Upp, det dräglar lite. Det är precis som att det vore någon trollformel som vilar över dem. Konstigt. Inte jag den här gången. Ja. Mm. Det är väl mitt på dagen ungefär, va? Ja, det här tog inte så lång tid. Det tog någon timme, så att det är ju ganska så tidigt. Förmiddag egentligen. Ja, men jag är nästan lite intresserad av bygget där uppe. Ja. Jag vill gärna gå upp och titta på det. Är det någon som vill bli med? Vilket bygge? Ja, de håller ju på att bygga en bar där uppe ju. Ja, just det. Ja, det kan vi driva då med. Det tycker jag känns lite spännande.
Jag tittar på. Jag vill titta på tornet också. Ja, det kan gå dit med sig. Mm. Vi är på vägen. Eller ska vi börja dit först? Jag går förbi den då så. Ja. Ja, tornet kan ni gå upp till. Det verkar ju vara två våningar, det här tornet. Det är 55 fot, det är mer som en befästning egentligen. Litet keep eller någonting i den stilen. Ja. Det är 55 fot högt. Jävlar. Och det är ett mindre torn som reser sig då. På något sätt på insidan då utav det större. På ungefär 35 fot. Och man kommer in i det endast genom att gå upp en trappa som går längs med den välvda muren, så den följde muren upp. Och det finns då en liten vad heter det? Tappade ordet bara för det. Uppsats. En brygga då. Som fälls ut. Det är ju 10 fot upp ungefär. Någonting i den stilen. Så den här bryggan ut då. Den är nedfälld för tillfället. Och på det står en vakt. Och ni ser att det står 2 stycken vakter uppe på tornet också. Och ni ser också att det sticker ut formen av stora ballistor där uppe. Ja. En sån gör nog jävligt ont, tänker jag. Ja. Ja, den vakten som står där, han tyckte bara, jaha. Hjälpa till med något. Nej, vi är bara på genomresa och vi undrar ert fina torn här. Jaha, det är Rufus och Burns torn. Så. Det är väldigt tung beväpning. Är det något särskilt som ni vaktar efter med så stora vapen? Vi utgör ju Homlets försvarsstyrka. Ja, förutom då den milisen som finns här också, men i huvudsakligen då som försvarar området. Har det varit mycket att försvara området från sistone? Tja, han ler lite och sen ja, det var ju naturligtvis det här banditerna som här är det här. Det vill säga vi, säger som blev helt enkelt besegrade av Rufus och Burn och vi utgör nu deras personliga lilla armé. Okej. Okay. Ja. Alltså vi var ju inte den här typen av banditer som springer runt och mördar folk och våldtar och sådär. Nej, vi rånade lite, ja, tog vad vi behövde och sådär. Kanske få lite vagnar och sådär som fanns. Och, vi var väl inte så väldigt engagerade kan man säga. Det här var ju mycket bättre deal, tyckte jag. Bara rena överlevnadsbanditer typ. Ja, kan man väl säga. Ja, det kan man väl ha förståelse för. Ja, vet väl så väl att ibland måste man göra vissa saker som ibland inte är helt lagliga för att klara sig förbi dagen. Ja, jo. Men det här är mycket, mycket, mycket bättre sätt än. Mycket, mycket bättre sätt. Jag heter Briga, förresten. Brigar. Ja, Andres heter jag och det här är några andra. Ja. Ja. Nej, men alltså, det är bra att jobba för Burn och Rufus. Det är stora, det är riktiga äventyrare det. Så. Jag önskar jag en dag kan bli riktiga äventyrare, precis som dem. Ja, de verkar verkligen vara betydande här i takterna. Vi har själv fått vissa önskemål från dem om diverse uppdrag och så. Ja, det ska ni vara glada för. Det är bra. Jag har hört rykten om att de innan de kom hit va?
och fixa saker här, så ska de ha haft ihjäl en grön drake i Crown Hills. Säger du det, en grön drake? Ja. Alldeles själva? Ja, absolut. Gick mycket imponerande. Det var väst. Se, de låter opolitliga, de jävlarna. Det är ju märkligt. Jag mumlar och går häråt. Ja, ni kan ju slå en knowledge plus mind bonus. Okej. Var en utav er. Manna orden vanlig, det är 20. Precis. Jag tror på varenda ord han säger. Ja. Kom den röda skylten igen. Jaha, jag förstår det, för att jag fick inga slag härifrån. Kanske kommer. Det kommer väl vad det lider. Ni kan berätta vad ni slog i så fall. 62. 62, va? Eller 14. 14. Vad slog du, Henrik? Jag slog 6. Okej, och Roger? 105. 105. 5 alltså? Ja. Okej. Andros, du vet ju att det finns ju olika storlekar av gröna drakar. Det finns ju olika storlekar av alla drakar. En drake, en drake. Ja. Nu kom slagen. Ja. Men det vet kanske inte de här banditerna. Nej, det kanske inte den här banditen vet. Nej. Ja, en grön drake. Hatchling, kanske. Eller något. Ja. Ett ägg, möjligtvis. De råkade välta ner en sten på ett ägg och tog kredit för att ha ihjäl draken. Oh. Ja, men i vilket fall så verkar de åtminstone vara uppskattade i trakten. Det är väl något gott tecken. Ja, absolut. Ja. Jag tycker det är bra att jobba för dem också, så att jag är väldigt nöjd. Skulle man förresten komma upp i tornet lite snabbt bara och se utsikten över byn? Tja. Inte ofta som det är som någon av våra diminutiva positioner har möjlighet att titta så högt upp. Ja, det är ju helt sant. Du kan slå ett övertala här. Ska vi se. Det var för någonting. Men jag tror att du får en subterfuge plus mind bonus. Och sen så, nej, communication plus mind har vi. Makes no difference. Okej. Okay. Och du får bonus definitivt på 2 där. Vänta lite bara. Ska jag kolla här sen. Så, han tar några steg in och sen så hur han pratar med någon och så här. Så kommer det ut en annan vakt. Och skäller på oss. Kasta ut som tornet. Det är en kvinnlig vakt. Hon kom ut och sen så ställer hon sig på bryggan där. Och sen så tar brygga han tar med in då. Så han gör. Då ska jag försöka beskriva hur det ser ut här. Nu tror jag det blir det. Willy Wonkas chokladfabrik. Ja, den är mycket större inuti än vad de nyttar på. Fantastiskt så bra. Mycket bra. Mycket bra. The Tower of Holding. Ja, precis. Men hallå? Det är som ett flyghangar. Och lite till. Precis, då ska vi se. Då ska vi se. Där har vi den, där har vi den. Och där kommer ni in då. Just det. Ja. Ni kommer in i själva stora hallen, eller stora salen då. Ni ser ju att när ni kommer in här så finns det ju, ser ju, det är ju alltså så här.
springor då för pilbågsskytta åt alla håll. Och det finns en trappa rakt fram. Och ni ser att det går också neråt till någon typ av källarnivå eller någonting i den stilen. The dungeons. Ja. Det finns flera olika massor av stolar står längs med väggarna. Och det hänger en del så här fina tapeter på väggarna. Det som dekoreras av sköldar och rustningar. Och det finns också lite en och annan sån här jakttroféer, stoppade jordtuven och så vidare. En hel del sköldar, några svärd och spjut, yxor. Och ni hajar till lite för att på en vägg så hänger det ett huvud av ett monster. Och ni tror att ni hör talas om sådana och de kallas owlbears. Oh, ja. Är det här en trofé som någon här bragt ner? Ja. Det hade herrarna Rufus och Börn med sig här. Den har fått finaste platsen här sen. Med sig som att de besegrat den eller med sig som att de har köpt den på en marknad? Det förtäller ju inte historien, men... Men draken då? Har inget huvud efter det? Ja, det är sant, det har de inte, men det måste ju vara så förfantligt stor så den kan ju omöjligen rymma sig här inne. Ja, det är klart. Det också, det kan man vara stått ta vid aktning, kan inte släppa upp på deras kroppsdel hur som helst. Men... Nej, det måste ju vara fasansfullt tungt och obekvämt. Jag studerar Outbear huvudet förvitt och försöker avgöra dess äkthet eller liknande, eller hur gammal den är också. Ja, knowledge plus mind. Ja, inte jättebra slag. Nej, men den är... Förfallt så är du rätt säkert på att den är äkta, i alla fall. Lite svårt att säga hur gammal den är. Men någonstans mellan... 5-10 år kanske. Någonting i den stilen kanske. Svårt att veta. Jaja. Väl, så fortsätter vi väl. Ja. Nej, men skulle ni gå upp här då? Så mycket bra. Mm. Följ med mig här då. Sen ska vi se. Ja, ni går upp en våning och där är det som en hall kan man säga. Så finns det två stycken dörrar in till två rum. De är stängda. Man kan misstänka att det här är Rufus och Burns privata rum. Och det finns en stege upp härifrån. Och där står det en vakt till. Och Brigga han leder fram. Så jag så klättrar upp här för stegen, säger han. Så kommer vi upp till det högsta. Okej. Okay. Jag klättrar. Ja. Jag med. Och klättrar på där. Tills vi kommer upp till, ni misstänker att ni klättrar på förbi den övre delen utav det bredare tornet så att säga. Och sen så... kommer ni upp i det här mindre tornet då. Och där uppe så finns det två stycken ballistor som pekar åt varsitt håll. Sådana har jag inte sett på nära håll. Nej, de är rätt så stora åbäken. Jag går fram och pillar lite. Ja. Avfyr inte en misstag. Ja, jag kollar ju först om den är spänd naturligtvis. Slå en knowledge plus mind. Tack för den TV-läket. vi ska se. Roll där. Knowledge plus mind. Det är ju perfekt. Ja. Du tror inte den är laddad. Eller spänd.
Nej, vad bra. Jag känner lite på den och jag tycker att jävla vad tung den är. Ja, den står ju på någon form av lavett där, så att det går ju liksom att vrida lite åt sidan, men det är jävligt tung som den är. Och du känner att den är tung att liksom härbärgera i upp och ner. Mm. Den är betydligt lättare i sidled i alla fall. Mm. Det står en tunna där med rätt så kraftiga, det är väl de här pilarna då, det är jävla bastanta saker. Mm, jag känner lite på dem med, naturligtvis. Jag kollar utsikten under tiden. Mm. Och svepa in över byn och landskapet runt omkring. Ja, men ni ser ju att det ligger ju i en ganska så fin grönskande dalgång, homlet i sig, och ni ser ju hela vägen bort till kyrkan eller till templet för Sankt Cuthbert. Och ser ju som upp i de här vidsträckta skogarna som ligger runt omkring, och verkligen idyllisk och vacker plats. En klar, vacker sommardag även idag. Ni ser hur folk rör sig i byn och ni hör ju hammarslagen bort ifrån smedjan, och ni ser bort hur folket arbetar på det här bygget för den nya befästningen då. Ja, säger han, bygga den här nya befästningen kommer ju bli verkligen alltså storslagen kommer det bli det. Hur lång tid tror de att det kommer ta? Det är svårt. Nu jobbar man ju på så gott man kan över sommaren, men det kommer ju ta ett par år och bara uppföra huvudbyggnaden då. Och sen, när det är färdigt då flyttar ju vi in där. Så vi gör, och sen kommer de ju bygga befästning runt omkring och torn och hela den här biten. Jaha, de ska bygga hela det här de har varit och grävt, förgrävt och mufflat runt omkring de här vita linjerna. Ja, precis. Det ni ser på kartan där, det är ju alltså, det är utstakat eller uppgrävt eller så här, så att det är ju förberett, så att det är det som de kommer att bygga sen då. Konstigt. Ja, det kanske blir helt färdigt så att dina barn får se det. Ja, nej. Så, det ska nog gå undan sen. Det tror jag. Man har ju folk, antal arbetare som kommer nu, sen så skiftar man ju arbetare. Vad det ligger sen. Hur många folk är det när ni gör sin jobb ungefär? 10-15 pers ungefär jobbar hela tiden. Plus att ni ser ju då att ni känner igen lite bybor som också är där. Som ni har sett längs med gatorna. Så det verkar som att man har ju en fast arbetsstyrka som jobbar varje dag. Och sen verkar det som att ett antal bybor verkar hjälpa till. Bygga också. Mm. Vilket intressant. Mm, ja. Ja, det här var en väldigt uppfriskande upplevelse. Tack så mycket för rundvisningen. Ja. Ni ser ju också att på det nedanför er nu så ser ni ju också att det står uppställda två stycken och vad heter det? Sån här jäkla som kastar sten. Katapult. Katapult! Två stycken katapulter också. Just det. Okej. Okay. På den nedre delen av det så att ja, säga. Ja, precis. På den, den, liksom, den bredare delen av tornet finns det ju också då en befästning, om man säger, som man kan gå ut på. Där ute står det två stycken sådana. Ni slås ut av det jäkligt väl. Alltså, välförsvarat. Det här, det är uppför man då dessutom den här nya byggnationen, så kommer det ju bli ett kanske ett avgörande maktcentra. Ja, nej, men det här var intressant. Då tackar vi för oss att gå ut och gå bort, kolla lite. Ja, han följer med ner och tackar så mycket och så här. Och på återseende, vi kanske träffas ner på värdshuset någon dag, kan vi ta oss en öl. Så. Ja, om vi blir insläppta, ja. jo. Låter trevligt. Ja. Så, mina herrar, jag behöver bryta för ikväll. Ja.
Ja, så nästa gång kan vi sätta igång med våra fantastiska plan. Ja, precis. Tjäna lite XP kanske. Tycker jag låter som en alldeles utmärkt idé. Ja. XP och guld. XP och guld, ja. Ja, det låter jättebra. Tackar för ikväll. Tack själv. Så syns vi på måndag. Jajamän. Ha det gott. Detsamma. Hej. Hej.